Okay, now I'm going to ask somebody to come and read, who actually has probably had quite an influence upon some of the readers that we had earlier on this evening. Peter, will you come and read for us, please? This is actually the first poem I ever have written in English. When I go running, I actually do go run sometimes, I pass a pig farm. And when I look at those little pigs, I start to envy them. And out of that feeling, I got this poem. It's called A Humble Life. If I am reborn, I want to be a pig. They are humble animals, laying around all day in the mud, grunting and rolling and eating pretty much everything human throws at them. They are natural scavengers. They don't demand. Maybe to be scratched occasionally, maybe an apple at Christmas, maybe a sow, I guess. But the purpose are being ribs and bacon and ham. And I prefer that people enjoy me rather than having a problem getting rid of my flesh. You may say, you're a swine now with your lack of table manners. And I may say, you're a pig with your lack of moral standards. I think you both, you and I, then lack the humility of the pig. Yay, man. Nu ska jag läsa en dikt på svenska, mycket enklare. Som ni vet så är jag lärare. Under vårarna så tvingas man ge betyg. Man blir en del av ett maskineri som är ganska svårt att koppla på. Betyget är ju sprunget ur en massa uppgifter som man måste göra. Och det här är en reflektion utifrån där. Det kallas F, som ju är det lägsta betyget i betygsskalan. Sista dagen på terminen och jag rensar ut betygslistorna. 7F, ett maskineri. Att skriva kriterier är att definiera normalitet, att precisera vem som klarar den allra lägsta nivån och vem som inte gör det. 7F lyfter från listorna och sammansmälter med ungdomar, sjunker in i deras tankevärldar och börjar skapa deras identiteter. Jag rensar ut, kastar kopior och ser ett ansikte för mig. En helt ung människa. Hur bokstaven näbb äter hans magsäck inifrån.